Hej och välkomna! I den här videon så kommer jag visa lite i min skola. Och det ni såg i början av klippet, det var då min plats som jag filmade lite. Om det är någon som liksom kanske är intresserad av att börja på en konstskola eller så. Så ja, det är så det ser ut på ens egna plats. Så ja. Det är den platsen man får, och så får man liksom det här bordet och ett staffli, och sen får man en möbel att liksom bara lägga sina saker i, och allt material måste man ju betala själv, tyvärr. Men ja, den här veckan så hade vi en lite annorlunda uppgift, så då var liksom hela skolan delaktig, och vi hade liksom ett tema som vi utgick ifrån, och det temat var då papper. Och det är ett ganska så alltså brett tema, så man kan göra nästan vad som helst. Men jag kände väl att jag vill inte bara rita eller måla på ett papper som vanligt, utan jag ville liksom göra något nytt med papper då. Så jag hade för mig att jag hade en papperslera hemma. Så jag tog den till skolan, och sen så såg jag att det inte stod något om papper på den, eller vad den innehöll. Men sen pratade jag med en tjej i klassen, och hon hade fått höra av en annan lärare som jobbar på skulpturen att det faktiskt är papper i den ledan. Så att, ja, men det tycker jag ändå räknas. Och sen så då, för att det ska bli ännu tydligare att det är tema papper då, så i slutet så försökte jag även att lägga till lite pappersremsor. Men så jag valde att göra en uggla i lera. Jag vet inte, jag tycker väl att jag tycker det är roligt med djur. Och alltså, jag vet inte, jag gillar det här med att bara ha så här fina djur som man kan ta hand om. Det är svårt att förklara, men jag tror att jag har starka modersinstinkter på något sätt, och jag tycker om att liksom hålla på och modellera fram de här små djuren som nästan känns som ett litet barn på något sätt. Ja. Och jag är ingen... Jag brukar inte hålla på med lera. Jag har gjort det 2 gånger innan, så att jag är ju väldigt nybörjare. Men jag blev ändå nöjd med den. Och jag hade kanske gjort det annorlunda om jag gjorde om det, för att jag liksom gjorde allting liksom en gång. Det hade varit lättare om jag gjorde det mönstret runt ugglan först, och sen satte dit ugglan efteråt när jag redan hade liksom gjort färdigt ugglan, för att det var jättesvårt att göra baksidan av ugglan, så den struntade jag i att göra. Så det är en sak att tänka på till nästa gång om jag skulle göra om den. Men ja, jag tyckte att den här leran var ganska bra ändå. Den var inte så dyr heller. Den kostade 38 kronor. Och vad var det jag fick typ? Jag kommer inte ihåg hur mycket, men jag fick köpa... Jag använde lite mer än ett helt paket av det. Jag fick gå och köpa ett till. Och sen så gjorde min lilla syster naglar på mig. Hon jobbar som nagelterapeut. Hon ville pröva ett nytt material som hon hade fått in. Och ville liksom öva på mig då. Så att då ställde jag upp, och då valde hon design och allting på mina naglar, så de blev extremt långa. Så att det var en utmaning mot slutet där att göra färdigt skulpturen, men det gick ändå bra tycker jag. Så vi
var ju hela skolan som höll på med detta. Nu filmade jag då, för vi delades in i 4 grupper. Så nu filmar jag. Jag filmade från min grupp då. Deras verk som de hade gjort i veckan. Så vi alla ställde ut det här i en sal. Det var väldigt häftigt att se vad alla andra gjort för några grejer och hur deras tankar gick. Men det var en rolig vecka tycker jag, trots att jag kanske inte var jättetaggad i början. Men ja, jag tyckte ändå att det blev bra i slutändan. Det är alltid svårt när man hamnar utanför sin egna liksom comfort zone på något sätt och måste tänka om lite. Ja, men det var roligt. Att ni tyckte att den här videon var rolig att titta på, och ni får inte glömma att gilla videon i så fall så att jag ser om ni tycker om det jag gör och ja, om jag ska göra liknande videos i framtiden. Och om det är någon ny här som är inne på min kanal för första gången, så får du inte glömma att gå in och prenumerera på mig för att se mer av mina konstäventyr. Ni får ha det så bra så länge, så ses vi i nästa video. Hejdå!